Matchen Mjällby-Frej slutar med 2-1 seger för hemmalaget efter återigen underläge. Taylor Siderholm kommer in, kvitterar. Snabb kommentar. Ja, det är fantastiskt skönt att komma in och hjälpa laget till 3 nya poäng. Det är lite surt att vi spelar inte den bästa fotbollen första halvlek, men vi kommer igång och i andra halvlek så blir det bättre. Måste det vara så att vi liksom ligger under innan det liksom tar fart? För det var väldigt krampaktigt länge idag också, precis som förra gången. Nej, alltså bästa är att vi inte ligger under, men det känns som att vi i första aldrig fick tro att vi är mycket bättre än dessa som vi ser. Att vi ska inte tro för mycket, utan ska bara spela det som vi kan och inte som vi vill. Hur gick snacket här efter 1-0-målet? Det såg lite ut som deppiga huvud, men vi visste ju ändå att vi hade hämtat upp. Mirakelvändningen förra gången, var det samma känsla idag att vi tar den då? Ja, alltså det kändes, fast vi ligger under så var det inte så jättemycket negativt. Jag visste bara att jobbar vi 100 och fortsätter spela som vi kan så kommer vi vända detta. Berätta lite grann om målet. Ja, det är en hörna från vänstersidan som kommer ut och studsar. Och jag går fram med fel fot högran och ser en lucka i första stolpen så jag drar den där. Känslan när den går in? Ja, fantastiskt. Och sen 2-1 målet förhållandevis snabbt efteråt också, Boba. Känslan där? Ja, det var väldigt skönt när jag gick in. Det var som 100 kilo släppte på axlarna, så det var riktigt skönt. Fortsatt serieledning nu framåt? Ja, precis. Nu tar vi en veckas semester och sen är det bara tillbaka och jobba hårt igen.